Kamara till Paulinho. Lyftning mot Farnerud. Här får han en ny möjlighet. Alexander Farnerud för Häcken spelar. Kamara! 2-0 Häcken! Tränare Paulinho som är regissör hittar en djupt springande Alexander Farnerud som har full koll på sin försvarare, vänder bort honom och sen är det servering av absolut högsta märke av Alexander Farnerud och Crespo kan bredsida in den i nättaket. Och det var ett byte noterat redan inför det här målet. Häcken skulle göra sitt första byte, eller sitt sista byte ikväll. Kamara skulle lämna. Det kommer han att göra också. Men det sista som sker med honom på planen, det är att man gör 2-0. Och Farnerud lägger upp för målet. Ja, jättevackert anfall hela vägen här. Och hög klass på passning, hög klass på vändning av Alexander Farnerud som har full koll på Sundgren här bakom sig. Och bredsida rätt upp i taket.